Missa inte Musse Pigg lustiga huset på Disney Junior. Men först ska vi se ännu ett magiskt ögonblick. Hösten är här. Årstiden då löven faller och ändrar färg. Och gänget är jättesugna på att busa runt bland dem. Men löven är fortfarande gröna och har inte fallit än. Kommer gänget lyckas hitta höstlöv någon annanstans i skogen? Kajsa, springer djuren iväg från oss? Inte från oss. Det var nog från det hemska oljudet. Jag tror det är musik. Det låter inte så bra det här. Det verkar som att vi kommer därifrån. Vi borde gå och se vad det är. Det kanske lockade bort hösten. Jag gjorde det. Nå, vi försöker väl igen. Jag tror de ser oss. Ja, vi kan definitivt se er. Och hela skogen hörde er. Ja, om ni ändå ser och hör oss. Jag heter Oliv, här är Ek, Pumpa och Squash. Vi är magiska årstidstomtar. Vad trevligt att träffa er. Jag heter Mimmi och det här är mina vänner Kajsa och Lucy. Vi hörde när du och dina vänner spelade. Jag vet att det lät uruselt. Vi är tomtarna som spelar musiken som välkomnar varje årstid. Åh, så ni spelar musik och årstiden förändras? Ja, det är tanken. Men vi är det nya bandet och vi har inte spelat ihop förr. Jag sa ju att du ska följa mig. Men du spelar ju för långsamt. Ska jag spela nu? Nej! Ser ni? Vi kan inte ens enas om hur vi ska spela. Jag är ju ledsen, men jag behöver en paus. Oliv, kom tillbaka! Oj! Hallå där! Kära nån, han är för upptagen med sin musik. Ursäkta, herr Tomte? Hejsan! Jag heter Kajsa och det här är min vän Mimmi. Vi är ledsna att vi stör, men... Det här är min bror, Fikon. Han är döv, så han hör inte. Jaså? Ja, men hur kan han då spela musik? Hur kan du spela? Fikon känner rytmen i sitt hjärta. Sen så spelar han rytmen på trummorna. Vad synd att Fikon inte är med bandet. De skulle behöva lite rytm. Kajsa har rätt, Oliv. Ert band spelade inte tillsammans. Någon började tidigare och någon senare. Det lät som att er grupp inte kunde spela eftersom ni saknade rytmkänsla. Fikon, skulle du vilja spela trummor i mitt tomteband? Härligt. Underbart! Ni är tillbaks! Äntligen! Och ni hittade Oliv! Ja visst! Och hennes bror. Det här är Olivs bror Fikon. Han är en otrolig trummis. Vi tror att han kan hjälpa er. Va? Hans rytmkänsla kommer att hjälpa oss att spela tillsammans. Nej, vi är en kvartett. Det är fyra musiker. Fyra tomtar för de fyra årstiderna. Men vi är ju en ny grupp. Vi kan väl prova någonting nytt? Om vi inte spelar rätt, då kommer det inte att fungera. Ja, jag drar härifrån. Squash, att spela på det andra sättet funkar inte heller, visst? Ja, det stämmer förvisso. Så det kanske är värt att pröva något nytt. Träden och djuren räknar ju mer. Och ja, det finns inga lövhögar att hoppa i. Förändringar bra, som årstiderna. Det är bara dags för någonting nytt. Ja, det är tråkigt att sommaren är över. Men hösten bjuder på nya roliga saker. Det finns ingen anledning att vara rädd för förändringar. Och om vi hänger med i förändringarna kan det vara jättekul att prova på nya saker. Prenumerera för att se fler videor och titta på Disney Junior för att få se alla dina favoritserier.